Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Vi ska gå igenom flera procentuella förändringar. Alltså, den ökar, minskar, jo, så är det i livet. Även pengarna ökar och minskar och även kommunerna, invånare i kommunen, den kan öka, den kan minska ibland. Så är det. Vi tar direkt ett exempel här. Antalet besökare på en sida var vid årsskiftet. Årsskiftet, 2500 stycken. Ett halvår senare hade antalet besökare ökat med 20%. Nästa halvår hade antalet besökare ökat med ytterligare 30%. Så hur skulle du lösa den här? Många kanske av er kan använda den här metoden. Jag skriver det på som heter metod 1 just nu. Så metod 1. Metod 1. Nu kommer det fram. Det är så här. Metod 1 så här att jag har 2500. Det motsvarar 100%. Och jag skulle räkna 10% först då. Och det motsvarar 250. Där vi där man båda med. Det här är kronor. Det här är kronor. Naturligtvis 20% motsvarar. Stycken är det. Förlåt. Inte kronor. Man är van med kronor hela tiden. Så det är 500 stycken som besökte. Mer. Det vill säga. Jag har 2500. Addar med 500. Då får jag 3000 besökare. Efter 6 månader. Alltså ett halvår. Och då gör vi exakt samma. Då har vi 3000 nu. Motsvarar 100%. Och den här gången 10% är inte 250 men 300. Och 30% motsvarar 300. Och det är 3. Så har vi 900. Så har vi 3000. Addera med 900. Då har vi 3900 besökare. Efter ett år. Alltså andra året. Men det finns ett annat metod som är lite enklare. Metod 2 ser jag där. Så är min första metod då. Jag 2500 motsvarar 100% fortfarande. Gör vi så 100% addar med 20, den har ökat, så addar vi med 20 så blir det 120 är lika med 1,20. Hur räknade vi förut delen? Vi multiplicerar hela. Så vi har den här 120, den kallas vi för förändringsfaktor. Förändringsfaktor. Så nytt värde är det hela först, 2500. Multiplicerar med förändringsfaktor. Så får vi, jag hoppas att vi får 3000 stycken. Det första då. Första ökningen. Och då, samtidigt, den här 3000 blev det gammalt värde. Så har vi nya nytt värde. Så har vi 100. Addera med 30%. Så får vi 130%,
eller 1,3. Då har vi nytt värde direkt igen. Och duplicerar vi gammalt värde. Den här gången vårt gammalt värde är 3000, inte 2500 mer. Och duplicerar med förändringsfaktor 1,3. Så hoppas jag att det är också 3900 stycken. Den sista metoden som jag ska gå igenom tycker jag är det enklaste. Särskilt med miniräknare. Så vi kan göra så här. Jag har 100% och därmed 20%. Så får jag 120% är lika med 1,20. Den nästa förändringen eller förändringsfaktor, den där ökat med 30, så har vi 130%, så har vi 1,3. Vad ska jag göra med de två nu är att jag multiplicerar dem. Så 1,20 multiplicerat med 1,30. Och jag ska använda miniräknare för det. Så den här är totala förändringen. Det kan hända många gånger, men just nu är det bara två gånger. Så nytt värde är det direkt det gammalt värde som är 2500 multiplicerat med förändringsfaktor som 1,56. Den där är totala förändringsfaktor. Ja, det var fel där. Förändringsfaktor är det. Så har vi 1,56 multiplicerat med 2500. Så fick vi också 3900 besökare efter ett år. Jag hoppas att ni har förstått dessa tre olika. Och jag tycker att den här metod 3 är den nyaste som ni kommer att lära. Och det är också att den ger lite högre kvalitet på era lösningar. Så det beror på vilken nivå vill ni nå bara om det är. Så det räcker metod 1. Lite högre metod 2. Och den högsta sätt att räkna är metod 3. Ska vi titta på ett annat exempel här. Börja göra lite finare så att vi får dem. Okej, antalet djur i en population. Population kan variera kraftigt beroende på tillgången på föda. En rävstam på 5600 individer ökade ett år med 20% för att året därefter minska med 40%. Hur många rävar finns det efter de två åren? Och vi skulle beräkna de totala procentuella förändringen. Och då ska vi titta nu då. Ska vi titta på A, så har vi tre metoder. Ska bara göra en sak här. Metod 1 har vi det här nu då. Kolla. Metod 1. Metod 1. Så har vi 100% motsvarar 5600. 10% motsvarar 560. 20% motsvarar 1120 stycken. Allt den här är stycken. Det vill säga det nytt värde är 5600 adderat med 1120. Så har vi 6720 stycken. Men sen minskade den så har vi 100%
efter detta året motsvarar 6720 stycken. Då har vi 10%, 672 stycken, och 40%, så har vi 672, alltså var 672, multiplicerar med 4, så har vi 2688. Eller 672 multiplicerar med 4. 2688 stycken. Så vårt nytt värde blir 6720 subtraherat med 2688. Så 6720 subtraherat med 2688, så får vi 4032 stycken. Så den har ökat, den minskat. Och ser ni att den har blivit ännu mindre från första början. Här är det första början, 5600. Ska vi ta en annan metod? Metod 2. Så gör man så här. Har vi 100%, addar med 20%, så får vi 120%. 1,20. Så har vi nytt värde. Första nytt värde är 5600. Det blir större med 1,20. Så jag hoppas att vi får 6720 stycken. Och sen vi har 100% igen. Men den här gången minskar det med 40%. Så har vi bara 60%. Eller 0,6. Då har vi nytt värde. Blir det 6720 multiplicerat med 0,6. Hoppas att ni får 4032 stycken. Som vi fick här. En annan metod. Metod 3 säger jag. Och då gör jag så här. Förändringen, totala förändringsfaktor. Totala förändringen så får jag 1,20 multiplicerat med 0,6, så får jag 1,20 multiplicerat med 0,6, så har jag 0,72. Jag måste ändra benämningen igen. Därför att det är inte rätt där. Det här är förändringsfaktor. Totala förändringsfaktor. Då har vi nytt värde. Är lika med 5600 multiplicerar med 0,72. Och jag hoppas att ni får 4032. Men jag ska räkna det också. 5600 multiplicerar med 0,72, 4032 stycken, eller ungefär 4000 en liten. Om vi svarar på dem, B-frågan då, B-frågan, beräkna den totala procentuella förändringen, då har vi, som vi har sagt nu, denna förändringsfaktor är, totala förändringsfaktor är 0,20 multiplicerar 0,6, så fick vi 0,72. Och då har vi 100% eller 72%. 72%. Då har vi 100% subtraherat med 72%. Så har vi 28%. Men den här gången skriver vi minskning. Den har minskat med 28%. Den här exempel hittade jag i matte 1-bidboken. Ett pris ökar först med 40% och sedan med 10%. Visa förklara varför den totala ökningen inte är 50%.
Och det beror på hur ska ni räkna? Så oftast lärarna ger poäng beror på hur ni räknade. Vi ska titta på sättet de räknade. Det här är ett annat sätt att de räknade. Jag väljer ett pris på 300 kronor. Sökningen då. Det blir 420. Sen 420, 462. Sen 162, den har ökat 54%. Priset ökar först med 40%. Den andra ökningen beräknas på det nya högre priset. Därför blir ökningen större än 50%. Om man räknat båda höjningarna på gamla priset hade ökningen blivit 50%. Ja, lite konstigt den där. När jag skriver. Den andra förklaringen så här. Jag kallar priset för x kronor. Första förändringsfaktor. 1,40 och 1,10. Den andra nya priset blir det. 1,54 multiplicerar med det, vilket pris som helst. Så är vi 154 subtraherar med 100, så 54% ökningen blir 54%. Vad tycker ni, vilken kvalitet ger mest högre kvalitet? Eller vilken lösning ger mest högre kvalitet? Jag skulle berätta att det här är det högre kvalitet. Den här är rätt, det är inget fel med det. Men den här är ger högre kvalitet i sin läsning. Så är det när lärare gör, rättar era prov eller sånt. Så tittar de på kvalitet, inte bara på svaret. Kvalitet på de era läsningar också. Så jag hoppas att ni kommer att lära er och göra sina uträkningar som olika metoder som jag har gett här till exempel. Den metod 3 är den samma sak som den personen gjorde i den där beräkningarna. Så lycka till!